Hej så. Halloj, halloj. Går det fint? Det går... Ja. Det går bra. Jag heter Mattias Jonsson. Jag är 19 år och kommer från Linköping. I Sverige. God morgon. Jag åkte till Norge för 3 månader sedan. För att många kompisar gjorde det. Nej, men jag ville se något nytt. En ny stad, nya människor. Vi börjar få lite norska vänner också nu. Så det är trevligt. Här är min vackra rumskamraten. Hej rumskamraten. Norrmän tycker att svenskar kommer hit och jobbar bättre och tar deras jobb. Får väl lycka till i alla fall. Tack så bra. Planen här i Norge är du inte bara ta jobben utan att ta idol också. Såklart. Hallå. God dag. God dag. Ska du vara? Tackar. Hä? Jag sa tackar. Du tackar. Är du svensk? Ja, det är svensk vet du. Det blir väl inte så svårt att vinna idol. Det är bara norrmän med. Vad är det du ska överbevisa oss med idag? Throwing it right at me av Tallest Man on Earth som är en svensk. Så bra. Kan jag köra? Du kan köra. Jump along the creekside, the rocks crooked lines. Fun curls your hair, the days open wide. Horses trot faster till sparrows fall down. Well, you just fall laughing, there's no on the ground. You grew up by playing the valley so wild. And that's why you're so beautiful now. Skal du ha. Når jeg hører på deg, så det sånn delt. Fordi noe i meg sier at dette er stygt, og noe i meg sier at dette er fint. Men jeg synes absolutt at dette er interessant, for dette har jeg ikke hørt Idol før.